Vårsalongen, den stängde för någon vecka sedan. Och för många av oss återvänder nu äntligen den verkliga verkligheten. Vi är ju på väg mot sommaren, den varma svenska sommaren. Och sen kommer hösten och så vintern och sen våren igen. Så låt mig nu få ge plats åt en verkligt vintrig vårsaga. Med utgångspunkt från sina egna naturbilder har Lars Jakobsson gjort en resa från den så kallade verkligheten och in i drömmen. Fantasijeppet bjuder er på biljetten. Om den sen är tur och retur, det återstår att se. Just nu är du här i skogen och ser vintersolen lysa mellan stammarna. Så ser du på marken ett litet träd. Jag tycker det sitter någon där. Jag har märkt att vi alla ser olika saker i samma bild. Nu ska du få följa mig på den resa som jag själv tolkar in i bilderna. Genom det vita fönstret, bortom sädesfälten och skogsranden, anar jag något. Inne i glaskulan finns hemligheter om framtiden. Det är något som är på väg och växer där inne. Jag ser små barn med små kroppar och stora huvuden. De är inte födda ännu. Det är ett litet fönster in till deras värld. På samma sätt läser jag framtiden i en isskulptur. Det ofödda barnets mun och ett ljust öga. Och när solen går upp i en ny tid kommer han som jag väntat på till världen. Det är en stor händelse. För varje människa är ju helt ny och unik. Efter några år rider han redan på en elefant. Tillsammans är de två på väg ut i livssagan. Men som åren går behöver pojken hjälp för att inte glömma gåvan att kunna skapa. Det var en gång en gosse som färdades genom en djup skog. Det var midvinter och han låg insvept i ett varmt fårskinn bak på en släde. Det knirkade och gnisslade om medarna. Och ibland när det bar iväg uppför hörde han hästarna stonka och frusta. Far som satt vid tömmarna sa ingenting, för han trodde gossen sov. Så hände det plötsligt att släden tog ett stort skutt över en sten. Så gossen kastades upp ur släden och föll av. Inlindad i fårskinnet föll han ljudlöst ner i den mjuka snön.
Det tog några sekunder innan pojken fattade vad som hänt. Nu låg han ner i ett hål i den djupa snön, liksom bunden till händer och fötter av fårskinnet. Han kunde knappt röra sig och inte kunde han skrika, för munnen var full av snö. Det var mörkt och snö överallt. Han började sparka med benen och han kände att snön gav efter. Han sparkade så mycket han orkade och det blev ett utrymme där nere. Snabbt fick han armar och händer fria och vips, innan han ens hunnit bli verkligt rädd, satte han sig upp och stack upp huvudet ur snön. Omtumlad och förvånad blev pojken sittande och tittade på berget. Det var som om han kände igen sig från en dröm eller från en annan tid. Trots kylan, tystnaden och ensamheten i skogen blev han så intresserad av berget att han glömde bort möjligheten att genast springa hemåt efter slädspåren. Han reste sig och som dragen till berget av en osynlig kraft pulsade han långsamt fram genom snödjupet. Han upptäckte att det fanns en grotta mellan bergväggen och istapparna. Ljuset kom in genom isen som genom ett tjockt glas. Och det var något som hände med ljuset. Allting där inne kändes skönt förtrollat. Där fanns en hel värld av vänliga djur och väsen i grottan. Och allt levde. Det som pojken med åren lär sig se som fantasifigurer var inte längre bara fantasi. Djuren talade till honom och ljusets färgspel rörde sig och förändrades. Röst som uppmanar honom att lyssna. I det yttre finns inget som är fast och beständigt, sa rösten. Ditt liv är dina tankar om livet. Du skapar livet med dina tankar. Så var sagan slut. Och pojken skulle sova. Nästa morgon när pojken vaknade tänkte han på rösten in i grottan. Och i drömmen hade han sett en tomte som sa samma sak. Glöm nu inte att du skapar din dag med din tanke. Det är mycket viktigare än du någonsin kan tro. Det hade hänt något på fönstret under natten. När pojken tittade nära såg han att det fanns en ängel där. Ja, sagan eller drömmen hade skapat sig form på glaset. Varifrån skulle de annars ha kommit?
I en havsvik låg en båt och pojken bestämde sig för att gå ombord på den båten. Och genom akterkajutans fönster såg de isen smälta. Våren och sommaren är på väg.